Rise and shine. Nej men gud vad ljus det blev. Åh fy fan. God morgon och välkomna till en ny dag igen. Vi är i Kap Verde för er som har missat. Inte så svårt att missa. Det är onsdag den 30 oktober. Klockan är typ 9. Och vi ska ner till frukosten. I vanlig ordning. God morgon. God morgon. Den här är cool. Vad är det för något? Det är en smörmaskin. En smörmaskin? Det kommer bli smör. Och så håller du... Snyggt. Idag är det 2 grader varmare. Det sa Anna, visste hon det? Ja, det är 2 grader varmare. Plus att det blåser inte lika mycket som det gjorde i både förrgår och igår. Men alltså jag kokar. Det är så svettigt. Känner inte ni det? Jo, jag får mest solen i ögonen. Ja, det får vi väl alla. Okidoki, vi är redo för en halvdag på stranden. Och resten av halvan vid poolen. Nu går vi till stranden. Woohoo! En tjej. Jag fick ett så här insta-DM där en tjej skrev så här. Hej. Nu ska jag läsa det här på norska. Hur säger man hej på norska? Hi. Nej. Hej. Hej. Så du är i sal och du är svensk. Haha. Jag och en väninne med bor här. Hade varit kul om du ville hänga med ut en dag. Är det faktiskt ganska grejt uteliv här också. Du fick det på Instagram eller på? Jag fick det på Instagram. Jag vet inte riktigt. Det blir nog inget uteliv för mig tyvärr. Den här gången i sal. Men kul. Om du tittar på det här Petra. Jag tror hon heter Petra. Så hade jag önskat att jag kunde hänga på. Men ja, tanken är väl nu att vi ska väl äta lunch va? Jag har liksom suttit i skuggan nu en timme för att jag känner så här. Det är för varmt. Som ni sa förut, alltså mellan 12 och 1. Ja. Det är sjukt varmt. Det är jättevarmt då. Men ja, vi väntar på Alex och Vilda för de är vid poolen nämligen. Så att de kommer väl snart. Ja, det tror jag. Sen så ska vi äta lunch. Såklart ni äter pasta. Såklart. Ingen nyhet. Varför inte liksom? Okej, Alex har en liten tävling här som vi ska göra efter lunchen. Så Alex, du får förklara här för dem vad den går ut på. Vi ska köra trekamp. Ja, vem är det som bestämmer vilka tävlingar vi ska göra? Vi. Och vilka ska delta? Vi. Vilka är vi? Jag och Vilda. Ja, vad har du valt? Stå på händer tävling. Stå på händer. Vad väljer du då, Pankis? Simtävling. Simtävling. Vi kan ju gå upp till poolen också. Och göra något. Okej, så du har crawltävling? Ja. Ja. Vad kan man ha? Men jag tänker, vi har ju en boll. Vi måste utnyttja den. Då tar jag
hur många man kan junglera med bollen. Kicka med bollen. Jag vet inte riktigt om ni hör så mycket nu, men nu kör vi första tävlingen. Och det är Vildas, vilket är stå på händer längst. Jag vet inte, jag tyckte ju Engla var sist ner. Ja, det var Engla igen. Ja, där var det lika mellan Vilda och Engla. Andra tävlingen innefattar. Pappa sitter där vid mållinjen. Vad gäller då? Att man ska ta på... Man ska ta där. Ja, men... Där. Okej, ni har ju så här fusk. Ni har ju liksom så här cyklot. Nej, det jag får kallsupet av cyklot. Ja, okej. Hur klarar man ens? Ja, lycka till, Engla. Klara, färdiga, gå! Alex etta och Vilda tvåa. Här kommer en Engla ulkandes trea. Det var så svårt. Gud, jag var svag i vatten hela tiden. Summan av den här kardemumman är ju då Engla vann! Vem kom tvåa då? Jag. Ankes kom tvåa. Hej då. Och Vilda kom trea. Hon kom med tvåa i sista kråltävlingen här. Men grejen var den att jag måste ändå försvara dem. Alltså jag såhär. Första tävlingen. Jag skulle egentligen Vilda ha vunnit. Hon är jätteduktig på att stå på händer. Andra tävlingen. Alex han kan typ jonglera 46. 49 gånger. 49 gånger. Så han skulle egentligen ha vunnit den. Och jag kom sist i klåret. Så egentligen så skulle jag ha kommit sist. Så vi är tillbaka på rummet igen. Jag ska ta en dusch. Jag ska raka mina ben. Jag ska tvätta håret. Och det ska bli jävligt skönt faktiskt. För att det här vattnet som är ute i havet, det är så fruktansvärt salt. Så det liksom bara svider på hela min kropp. Sen så jag vet inte vad planen är ikväll, vart vi ska äta eller någonting. Så det får vi se då. Men nu, dusch. Så, nu är vi redo att gå och käka. Så här ser jag ut, så jag har den här kjolen. Och sen har jag den här också, som jag inte trodde att jag skulle använda. Men alltså den var typ ganska snygg. Så att nu går vi och äter. Wow, Vilda! Wow! Den ser jättegod ut. Mm. Här är också så här hemlagad, fina, små. Vad heter de? Karamelliknyten. Snygg. Gorgonzola fyllda. Vad ska vi göra nu då, Alex? Vi ska gå till baren. Gå till baren. Ska hänga i baren. Så, då var vi tillbaka igen på rummet. Det har varit en jätteskön dag. Trevlig kväll. Men jag ska avsluta vloggen nu. Jag hoppas att jag kan göra en sista video på fredag. Som sagt så är det onsdag idag för oss. Så att imorgon tar jag lite ledigt. Och sen på fredag ska jag göra en sista vlogg. Sen så åker vi ju på lördag.
Tack så jättemycket för att ni kollade på den här videon. Hoppas ni tyckte om den. Ge den i sådana fall en tumme upp. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Så skulle jag bli jätteglad. Ja, puss och kram. Hejdå!